Ingen vet när Bruce Springsteen kommer till Sverige nästa gång, men då till det, då kommer du stå där och köpa biljetter. Ja, vi har precis diskuterat Bruce Springsteen, men vi ska inte göra Nej. Det nu. Du tyckte att Bruce Springsteen fick lite för mycket uppmärksamhet när han kom hit. Det kan man väl säga. Jag tycker att Bruce Springsteen av media får orimligt mycket uppmärksamhet. Alltså det är helt absurt. Det är ju liksom hela tidningar så fort han släpper en fjärt på andra sidan Atlanten. Ja. Så kan jag känna. Det är ganska intressant att jämföra med hur det är utomlands. För om du är i Tyskland eller Frankrike eller England, om Springsteen kommer dit så är det folkfest och det kommer tusentals människor. Men tidningarna ger inte ut extra bilagor. Det är inte röd dag i almanackan. Nej. Utan det är en ganska speciell svensk tradition. Här är vi väldigt överens, tror jag. Jag uppskattar dock Springsteen ganska mycket. Men ja, jag kan hålla med dig om... Det har jag inte sagt någonting om. Nej, men jag gör också det. Superhärlig folkfest. Men det är ju orimligt. Tänk att jag visste att det var bara tända en tändsticka. Du har hällt bensin på mig. Fokus. Vi går till någonting lite mindre. Tillbaka till pandorna. Ja. Mm. Vi pratade... Jag tänkte prata om Lemur, ett svenskt rockband från Stockholm vars fans ofta var ungdomar med väldigt mycket svart runt ögonen och ganska dålig hållning, så kallade pandor. Nu är pandorna mer eller mindre utrotningshotade. Det var en ganska livskraftig subkultur i början av 00-talet. Mm. Många Broder Daniels fans var pandor och Lemur drog till sig lite den typen av publik, och faktum är att de själva såg lite ut som pandor också. Men de gjorde då, de gör fortfarande, melankolisk, söt indiepop. Och på den här skivan som heter Ge mig drömmar att leva eller Gift att dö, det är ett Gunnar Ekelöf-citat för övrigt, så sjunger de om Weltschmerz. På ett ganska humoristiskt och sött vis. Det är inte direkt tungsint musik. Men jag läser ju texterna bakom här, Fredrik. Jag dog när jag var 27. Mitt rock'n'roll, jag dog när jag var 27. Okay, de syftar på att de lämnar rocken bakom sig och träder in i en mer mogen ålder. Saknaden, döden, ge mig drömmar att leva eller Gift att dö. Du säger att det är en söt skiva. Ja, om du jämför med black metal och musik som frostar i förruttnelse och förintelse, så är det här ändå definitivt en popskiva. Men jag tycker det är så spännande att andra skivan på 12 år. De gjorde en EP för några år sedan också, men den fick ingen större uppmärksamhet. Den släpptes också bara digitalt samt som tygpåse. De gav ut en tygpåse och sen med en nedladdningskod. Mm. Ganska kreativt. Ja. Deras keyboardist Maja Thorén har väldigt bra rockgener, för hennes föräldrar spelar i Eldkvarn respektive Tant Strul. Ah. Men resten av sextetten är också väldigt begåvad. Hur låter de då? Vi ska lyssna på Flykten och kika på den här videon. Den har väldigt tjusiga små dockor designade som små panda eller indie rockungdomar. Och när refrängen kickar igång här så ska ni se hur de har fått dockorna att röra på sig. Det är väldigt enkel teknik och väldigt snillrikt. Såg där på slutet att de har satt dockorna på hockeyspel, va? Precis. Rebecca Lerena heter tjejen som har gjort de här små dockorna, och Fouad Arbabi har gjort videon som visar att man kan göra väldigt, väldigt mycket med små medel. Tror du det går för Linköping mot HV nu när kvartsfinalspelet börjar i TV4? Jag är inte jättebra på hockey, men jag hejar på Linköping. De har en låt här som heter Bergman Disco. Och har man den låttiteln Bergman Disco, då tänker man direkt på Bergman Rock, som var namnet Bob Hund använde när de skulle lanseras utomlands. Och deras gitarrist, Conny Nimmersjö, har gjort en ny skiva. Ja. Soloskiva. Kan vi börja med att lyssna den här gången? Absolut, vi kan börja och lyssna på Aldrig tyst igen, heter singeln. Där han sjunger om
sina ungdomsår. Det är en aggressiv, fin, svensk punkrocklåt. När jag kom till Stockholm, det var ingen som såg mig då. Bakom mina glasögon, min tid, det kom sen. Jag ville ha en klapp på axeln, allt gick mig förbi. Och hon som jag blev kär i, hon låg med någon i något tusen band. På riva skivan. Conny Nimmersjö. Hon som jag blev kär i, hon låg med någon i något uselt band. Jag tycker det är så kort och koncist och fint. Mm. Hinner vi kanske prata lite snabbt om Karin Park också? Ja, absolut. Så får vi med lite schlagerfestival. Hon är svenska, bosatt i Norge, och hon ställer upp i den norska tävlingen. Norska Grand Prix, som det heter i Norge, nu på lördag. Med en av låtarna på det här albumet, hennes femte fullängdare. Och Karin Park är inte så känd i Sverige än, men hon får en allt större publik med sin dansanta, dramatiska pop. Mm. Och vi ska kika på Look What You've Done, hennes nya video. Väldigt snygg i svartvitt. Vi kollar. Då gör vi det. Framgångsrik modell, femte plattan. Ja, och kanske Norges bidrag till Eurovision Song Contest eventuellt. Inte den här låten dock, utan en annan mer powerballadig låt som heter Human Beings, som är med på skivan. Men blir man inte lite nyfiken på varför hon har lyckats så bra i Norge men inte liksom trängt igenom här hemma i Sverige? Kanske för att hon framstår som exotisk i Norge. De gillar ju svenskar, inte bara som kafépersonal och diskar, utan även som men alltså, jag tycker, jag tycker hon känns väldigt exotisk på den här videon, måste jag säga. Ja, hon är ändå från Dalarna. Ja, mycket exotisk. Men hon har ju ett häftigt utseende och känns liksom... Ja, jo, hon har en väldigt speciell röst. Hon, dock så skivan den här beskrivs som hård, och de pratar om industrirock och influenser och att den ska låta som The Knife, för det gör den verkligen inte alls. Det finns en hel del här som hade kunnat framföras av Britney Spears. Dock utmärkt popmusik, verkligen. Superbra, tack så mycket för det. Ja, tack så mycket Fredrik. Det är alltid lika trevligt när du är här. För att återkomma när Springsteen. Ja. Får du verkligen eller hur?